som så att klockorna är synkade. Vad väljer vi för avslut? Vi tar en trea. Thomas sätter, och den är jätteviktig för Kent Ansmed. Och då har vi stark hjälp av McKnight, gör att Sjöberg tidigt var uppe till stället där gör Smith att skjuta utifrån med fem. Smith mot Gunnarsson som är duktig försvar. Bra position av Simon Gunnarsson, och det där är bara ganska långsamt. Oj, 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 säger jag. Tycker inte det där är kul som gammal coach. Här hjälper han till bra i alla fall och är aggressiv, och så hinner han tillbaks till Sjöberg, gör ett fint jobb, och då har Sjöberg stått där inne länge. Spelar ingen roll eftersom pocklopp.